Vi hälsar hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Fjällstugan, den 16:e i ordningen. Mm. Hur säger vi om det, David Fjäll? 16 avsnitt in. Att vi precis har dragit igång det svåra 16:e avsnittet. Och det kan ju gå precis hur som helst. Men jag känner att det kan bli ett ganska bra avsnitt idag. Och är väldigt spänd på att få reda och lära nya grejer. Mm, för vi har ju Celebert i soffan, precis som vanligt. Men lite extra kanske den här gången. Vi säger välkommen tillbaka, Charlotta Sävenberg. Tack. Hur är läget efter att komma hem från Innsbruck precis? Det känns skönt att vara tillbaka här i Skandinavien. Nej, men det är bra. Det börjar gå åt rätt håll med knät och det känns bra. Härligt. För vi har lite extra attiraljer. Jag vet inte om ni ser det här i kameran, men det är lite mojänger. Jag vet inte ens om man får ta på dem här. Men vi säger hjärtligt välkommen till Erik Rönnblad. Tack. Specialistkirurg i ortopedi. Ja. Rätt. Det stämmer. Härligt. På Capio Arthro Clinic. Yes. Berätta vad du gör i din profession. Men jag är läkare och som du var inne på specialist i ortopedi då, med inriktning egentligen på idrottsskador. Och jobbar på Capio Arthro Clinic som ligger på Sofiahemmet i Stockholm. Vi är den största idrottskliniken i Sverige. Vi har funnits sedan 90-talet. Vi träffar ungefär 25 000 besök på läkarmottagningen varje år. Ungefär 50 000 besök på rehab hos våra sjukgymnaster. Och vi gör ungefär 5 000 operationer. Det är ju galna siffror. Ja, det är mycket. Ja. Det är mycket. Vi pratade om det innan här. Hur många, du är ju väldigt duktig på knän, onekligen. Ja. Hur många satte du säga, kniven i år eller i fjol? Ja, i fjol, jag har inte exakt antal operationer, men jag opererade väl ungefär 100 korsband i alla fall. Det är ju galet för en lekman. Ja, vi gör ungefär var femte korsband som opereras i Sverige opereras hos oss. All right. Hur lika, det ska jag säga, vi kommer ha ett temaprogram om det här som kommer lite senare i kväll. Så att missa inte det, men jag måste bara fråga, för korsband är ju, man bakar ju oftast ihop det som en korsbandsskada, men hur olika är det från fall till fall när du väl öppnar upp och ser så här ser det ut? Ja, men det är ju ändå hyfsat standardiserat. Sen kan det ju finnas andra skador i tillägg då, alltså kombinationsskador och sådär som gör att bilden ser lite olika ut. Men överlag så är det ju hyfsat standardiserat. Sen finns det lite olika tillvägagångssätt och så för hur man liksom gör själva operationen som skiljer sig lite grann. All right. Har du någon egen relation till idrott eller lag? Eller hur kom det sig att du hamnade in på det här? Ja, jag har väl alltid varit intresserad av idrott och sådär. Men överlag liksom, så tycker jag att det patientklientelet är ju rätt så intressant och ganska lätt att relatera till liksom. Något som är kul är att han jobbar med Mikael Renberg som jag jobbade med på SVT under rätt många år. Jag måste bara berätta en rolig grej. OS i Vancouver 2010 så satt han och jag i en hockeylada hela dagarna och till slut så utan någon konstig anledning så började han och jag tjafsa om någonting på vägen ut efter en lång dag. Och Micke är ju så, han var ju jättestor i NHL, Legion of Doom, är med i Philadelphia Flyers och allt sådär. Men han vill ju gärna inte prata om det, han vill inte framhäva sig själv så mycket så. Och sen säger han jäkligt stor och stark så. Så jag insåg ju liksom att dels att mina argument höll på att börja tryta och jag absolut inte kunde ge mig på honom för då skulle han liksom bara så, ja, trycka ihop mig. Så när vi var på väg ut utanför arenan stod det hur mycket supportrar som helst och liksom ville ha autografer eller något liknande. Och det är en sån grej som Micke absolut inte gillar så. Men då skyndade jag mig på ut snabbt och så skrek jag liksom så här att alla ska lyssna upp här. Och så frågade de om de kände till Legion of Doom. Då alla, ja absolut, det visste de. Och så låt mig introducera då, Mikael Renberg nummer 19. Mm. Han fick stå kvar någon timme och skriva autografer och ta foton efter en lång dag medan jag liksom lugnt bara gick hem. Så när han kom tillbaka till hotellet, så hans ilska gjorde att vi var bara låsa in sig på hotellrummet och var så här, okej, döda mig inte nu. Två dagar tror han gick omkring och var irriterad på mig. Mm. Han är fortfarande lika vältränad, vi har skåp bredvid varandra. Ja, eller hur? Ja, tänkte, du fattar. Tränar alltid på lunchen. Ja, han gör det va? Ja. Så när du känner dig så här, fan bra helg, känner mig riktigt bra så kommer Micke. Exakt. Cykla till jobbet och kommer svettig och så kommer Mickes lår liksom bredvid. Exakt, låren är sjuka. Mm. Ja, så kan det vara. Kanske ett av de bättre smeknamn också, Legion of Doom. Ja, verkligen. Nästa, hoppas. Mm. Det ska vi prata mer om en annan gång, för nu har det blivit dags för veckans kingen. Mm.
Veckans kingen är det som väntar, och valet var ju ganska självklart den här veckan för er som kollade på skikrossåkarna i Sunny Valley i Ryssland. Och tyvärr så kan vi ju inte visa rörliga bilder därifrån, men vi ska kolla på några stillbilder. Och vi har ju kollat på det här klippet innan, och David. Är det galet? Det är ju nästan att hon hade haft en plats i X-Games, men jag tror vi har en bild till här. Den där är ju klass. Det här ja. Ser ju ut som att... Ja, det är Henrik Hallå. Ja. Och det är Sandra Näslund, ska vi säga att det är. Det ska vi säga att det är. Ja, precis. Nej, men det är ju... det är inte ofta man ser Sandra gå bort sig till att börja med. Och då känns det ändå skönt att hon gör det, så gör hon det med besked. Verkligen. Ja, för det är ju... Man fick ju lite puls där när man såg att kommentatorerna levde ju upp också. Nej, nej, nej. Så fick man direkt flashbacks typ Anja i Vancouver. Att nu kommer det här vara en för evig flygfärd genom luften. Men lyckas ändå landa okej. Okay. Det här var ju semifinalen då. Så upp till start, köra lilla finalen och sen då vinna den och bli femma. Mm. Det säger också lite grann om psyket och vilken tävlingsmänniska Sandra Näslund är. Mm, hon är cool. Och är ju... ja... Som jag sa tidigare, hon åker ju liksom aldrig bort sig. Det är det som är som hennes, hur stabil hon är i race efter race. Här var hon ju faktiskt på efterkälken lite grann när den här när hon valde att trixa till det lite grann sista hoppet. Men starkt att resa sig upp och skönt att det inte blev någon värre skada, för vi har ju sett andra som har åkt ur och, eller ramlat, och det kan bli ganska stökiga skador i skikross. Ja, hon lyckas ju plocka ner den på bra sätter. Så att det är skönt att säga att de var hel och fräsch. Och vi kommer att återvända med skikross senare. Men... Hur bra är du skikross skulle du vara, tror du? Hur dålig är jag? Ja. Nej, jag gillar inte att flyga. Jag håller mig på backen. Mm. Jag är inte så tuff heller. Jag vill åka själv. Du har ändå kört lite Super G och så, vet jag. Ja, var länge sedan. Ja, men kolla det på. Jo, men jag skulle nog kunna vara ganska bra om jag fick träna. Men... Har du vassa armbågar? Ja, om jag behöver. Mm. Om jag är förbannad så tror jag inte att det är så kul att åka med. Men nej, jag tror inte... Nej, jag är nog lite för rädd. Ingen dubblering till... Nej, nej, det blir ingen parallell. Eller skikross. Nej, Cortina 26 istället. Ja. Bra, då har vi hunnit träna. Veckans kingen alltså, och vi ska inte fastna i den. Utan vi ska gå vidare till veckans världscup. Veckans världscup alltså. Och vi börjar med att blicka tillbaka till damerna i Crans Montana. Och jag gläds ju med hon som är där som nummer ett. Jag trodde inte att Lara Goth skulle kunna ta sig upp till den där nivån igen. Men likväl, dessutom dubbelt upp. Du tänker på Corinne Sutter som är tvåa. Eller dubbelt upp att hon är... Hur tänker du nu? Nej, jag tänker på Lara. Hon vann ju två gånger. Ja, du tänker så. Ja. Jag tänkte bara dubbelt upp för Schweiz. Jaha, nej. Jag tänkte på att Lara Goth vann båda racen. Nej, men det är coolt och det är häftigt. Och återigen... Så... Du ser, det ser du. Samma, men ändå inte samma. Nej, precis. Nej, men hon är ju... Dels så finns det ju liksom ett fokus på henne i hemlandet som gör att hon är ju alltså, galet... Alltså det är en riktig superkändis där. Dels för att hon och hennes man är ju liksom ett powerhouse i sportvärlden. Han är jätteduktig på fotboll och framgångsrik, och hon är i nationalsporten, får man ändå säga. Så att det finns liksom en yttre press liksom på henne att leverera. Så att utifrån det så tror jag att alltså mentalt så säger det extremt mycket om att hon liksom har orkat liksom jobba tillbaka. För det finns ju någonstans... ganska många som kanske vill skriva av henne eller att hon är slut eller att det finns för mycket som händer runt omkring henne för att hon inte satsar som gör att hon inte satsar då tillräckligt mycket på sin sport. En sån här jättehelg som hon hade och även på hemmaplan gör ju att hon liksom på något sätt bevisar sina belackare ganska kraftigt liksom så. Jag måste fråga Erik, jag är ganska säker på det. Jag tror hon har dragit korsbanden eftersom det varit i båda 7 gånger. Hur funkar det där? Jag menar, förstå att några gånger går ju bevisligen, för det är ändå en ganska stor majoritet som har dragit korsbandet ett eller flera gånger. Ja. Men snackar vi 7 gånger, som jag tror det är lärgod, så det är 6 eller 7. Ja. Hur ser det så att säga... Möjlighet? Hur ser det ut i knät? Ja, det är det. Och sen alltså, är det bra att man gör det efter korsband 7? Att hålla på med lite drott, om man tänker om man ska ha ett vettigt liv efteråt? Ja, alltså svaret är nog tyvärr nej.
Det är nog kanske inte så vettigt. Nu är det väl förhoppningsvis inte 7x1 knä, utan det är väl nej, det är, 4 respektive 3 kanske, eller något sånt där. Men, men nej, det, man vet ju att resultaten efter en sån här operation, det är ju kämpigt att komma tillbaka en gång. Men att komma tillbaka efter gång 2 eller till och med 3 är ju mångfaldigt jobbigare. Mm. Det är jobbigare alltså? Ja, det är jobbigare. Ja, just det. Precis. Nej, men jag tänker att då vet man lite grann vad som väntar och hur man ska gå tillväga, att det kanske är lättare. Ja. Men det var fel. Ja, alltså problemet är ju att första gången det händer så är förhoppningsvis de flesta andra strukturerna liksom hyfsat hela och sådär. Men andra gången så blir det, oftast så kan det bli andra saker som tar skada. Sen är problemet också att då har man har borrat sina hål för att sätta in det nya korsbandet, och när korsbandet ryker i den bästa av världen så kan du använda samma hål igen. Mm. Men ibland är det ju så, om du har hängt upp en tavla på en gipsvägg eller en krok i hallen och så drar du ner den, så är det inte säkert att du ska sätta kroken på exakt samma ställe, utan du kanske måste kompromissa lite grann. Och då hamnar, då kanske det inte hamnar exakt där du vill att det ska sitta. Och då blir resultatet inte heller 100% Kan det göra att man drar det lättare igen då, eller? Ja, potentiellt. Det är alltid svårt att säga vad som är vad. Mm. Om det är liksom kirurgisk teknik som gör att det inte funkar som det ska, eller om det är liksom utövaren som fortsätter med den idrott som föranledde den första skadan. Det är alltid liksom svårt att veta. Mm. Men sen en annan komponent i det där, det är ju också att om vi nu säger att hon har gjort 4x i ett knä, man måste ju använda någonting för att göra korsbandet av. Och då får man ju liksom köpa in delar från något annat ställe än från kroppens egna prylar. Liksom. Men det man ska säga också om Lara Goth, hon är i grunden så är det en gudabenådad skidåkerska. Hon är jätteduktig på det hon håller på med. Mm. Och att, precis som du säger, eller ni säger, alla de skadorna har gjort att hon har ju fått ändra om sätt som hon åker på. Alltså, det är ju, hon har ju problem att svänga som hon kanske inte hade för ett år sedan. Liksom, Så att det är ju klart att skadorna har ju satt sina spår, men i grunden så är det en jättetalang. För det har jag ju tjatat om. Jag tycker fortfarande att det finns ett åk hon gjorde i Sölden 2016 i storslalom, där det är brant och storslalom, och hon har ju fortfarande, jag tycker hon har bemästrat bäst av allihopa. Kanske då att Robinson är uppe och nosar nu där. Men det är som du säger, alltså det märker man ju, svänger det på så är man också en åkare som blir lidande av det. Och det är inte så konstigt kanske om det här var, hon drog ju korsbandet där i VM St. Moritz 2017. Inte konstigt kanske att vissa saker går lite långsammare. Mm. Sen finns det nog vackert i folk som tar sig tillbaka. Verkligen. Alltså egentligen, hon har ju så fett på kontot och ett, liksom ett liv som hon skulle kunna bara glassa runt i Schweiz och liksom bli bjuden till på det ena och det andra. Mm. Men kärleken till sporten gör att hon hela tiden väljer att ta jobbet och ta den operationen och ta den rehaben för att ställa sig på start igen. Och det tycker jag är häftigt. Men jämför det här kontoret med ett vanligt kontor i stan. Fattar vad du tänkte. Det är ändå trevligt att ta sig tillbaka till det. Mm. Ja, det är sant. Men nu måste vi fråga, ta material från andra saker, sa du någonting om. Ja. Är det sämre eller är det bättre? Eller? Ja, de lärda tvistar nu, men man kan väl säga så här, man föredrar att använda kroppseget material i den utsträckning det går. För att det hör hemma där, eller? Ja. Okay. Ja. Och vad är det för annat material man... Då tar man ju från kadaver, oftast. Right. Människokadaver? Ja, helst. Ja, bra. Jag tänkte så här, det är spännande. Nej, men jag tänkte då kanske man slipper att ta, men du, jag tagit hamstring, då slipper man den lilla grejen. Ja. Kanske det går lite lättare. Nu har Ja, men precis. Och det finns ju... man resonerar så i vissa delar av världen. Men man har ju ändå sett att rehabben ska till och inläkningen ska ske. Och det är ju fortfarande så att det man gör är ju i praktiken att du tar, om vi pratar korsbandet, och så tar man ju en sena som man sätter in där korsbandet har suttit, och så ska den bli ett korsband. Och då är det så, det blir nästan lite religiöst, men cellerna i senan känner av att nu är vi inte längre i där senan sitter, utan nu ska vi nog stå armkrok åt andra hållet. Och så byggs det om. Mm. Och för att det ska ske så bryts det först ner och sen byggs det om som en ny struktur. Och den processen sker även om du har tagit senan från någon annan individ, så att säga. Så att det enda du kanske egentligen tjänar på det är att du liksom inte behöver jobba upp så att senan liksom blir stark igen. Vi ska också ta och kika på bilden som var innan här, för det var ju nämligen en annan som säkrade störtloppscupen, nämligen Corinne Sauter, vi var inne på det tidigare. Så det är ju
imponerande vilken resa hon har gjort med först då medalj i Åre som egentligen var lite av ett, eller lite, det var inte bara en medalj, det var väl tre om jag inte ute och cyklar, till att nu faktiskt stå som seger av kuppen. Hatten av till henne. Och sen så ska vi ju kika på en bild som tillhör en slovakisk skidåkare som heter Petra Vlova. Och det är ju så att hon gjorde illa sig då i lördagens, Saturday var inne på, störtlopp. Och körde sedan då med smärta på kombinationen på söndag de gränslade. Och sen kablades då den här bilden ut i slovakisk media. I Pravda tror jag tidningen heter. Smal källa, ja. men deras tidning i alla fall. Och det här är då det de har, och de säger att det är en broskskada enligt hennes tränare Magoni tror han heter. Han sa 15 dagars vila är det som förordras. Men hon ska köra på smärtstillande och tävla nu helgen i Laty. Vad säger specialisten inom området på att utsätta sig för världskuppskidåkande med det här? Det är brosket misstänker jag som de har gjort en grön linje runt. Ja, precis. Så det här är ju en sån här magnetkamera av knät då. Mm. Och då är det lårben och underben och så ligger, ser det ut nästan som att det är tomrum mellan de där två benknoterna, men där ligger då alltså brosket. Och så ser man att brosket möts i den där svarta, gråa linjen. Mm. Mellan och så är brosket lite ljusare, så det är väl lite vätska i det där och det är lite svullnad. Vad är ditt utlåtande? Nej, men alltså, ja, det är ju förstås liksom tveksamt. Samtidigt så glider man in på ett diskussionsämne som i viss mån inte alltid går helt hand i hand med läkaretiken kanske. Det är ju liksom vad, jag tänker också lite på Marco Odermatt som det diskuterades även under förra helgens tävlingar. Han hade ju en meniskskada som, och det vet ju de allra flesta idag, att det är ju förstås bäst att sy fast menisken så man får ha kvar stötdämparen. Men i och med att han var mitt under säsong så valde man i samråd med honom då förstås och övriga som har någonting att säga till om att ta bort den trasiga menisken istället. Okay. Och så var han borta i 4 veckor och sen kunde han komma rätt in i Garmisch eller var han nu tillbaka. Ja, det är ju tveksamt liksom. Vilka risker ökar så att säga när hon ska tävla i det här med smärtstillande? Ja, men risken är ju förstås att hon... risken är ju dels att det finns en försvagning kanske där som ger med sig. Eller att hon trots det smärtstillande då får ett smärtgenombrott. På grund av smärtan så får hon en bristande kontroll. Och så kanske hon inte till exempel orkar stå emot. Mm. Och så blir det lite grann... Ja, men lite som Reisinger kanske. Att hon liksom kommer i någon kompression och så viker sig knät och får fel vinkel och så får hon andra skador. Ja, för det är ju supergrej att tävla i. Och jag vet inte, Lotta, du som åkare, hur... När man åker när man har lite ont, det behöver kanske inte vara just så här allvarligt, men hur påverkar den som åkare när man känner att man inte riktigt är tipptopp? Vissa är nog duktiga på att stänga av och inte känna av. Jag själv blir nog lite... Jag får nog lite respekt och utmanar inte, blir lite försiktig. Mm. Så jag skulle ju inte ha kört om jag hade haft ont. Nej. Men sen, jag vet inte, hon går väl för någon sorts kupp här, tänker jag. Mm. Hon har ju världens chans nu när Mikaela precis. Vi kan ta och göra så. Vi kan kolla på totalställningen samtidigt så ska vi fortsätta. För att Brignone har ju seglat upp nu förbi Schifrin efter, hon vann ju kombinationen där. Och Petra har vi då på en tredje plats. Så hon är ju drygt, vad blir det då, 170 poäng back. Och David Fjäll, hur ont tror du gör i Petra ifall hon nu gör den här satsningen och att den så att säga, inte går hem? Egentligen inte så mycket. Det är väl egentligen... i och med att Brignone har den säsongen hon har, hon åker så många discipliner som hon gör och att det liksom är ett race på tre fronter nu. Egentligen borde det vara på två eller en front i och med att Mikaela är så pass överlägsen. Men jag tror inte att... Jag tror inte att det kommer drabba henne, alltså att hon kommer vara extra bitter över att hon, om hon inte skulle vinna just i år. Men sen tror jag just med brosk så har jag fått för mig att folk resonerar lite annorlunda och kanske lite mer slentrianmässigt runt det hela. Att ja, men det är bara lite brosk, vi kan nog köra på. Liksom så. Därför att man hör i rätt många olika sporter att det är ja, men ni har problem med brosket i knät och sen så det bara hantera smärta. Det är liksom det är så snacket går. Så jag tror liksom att det är jag tror inte alla resonerar så som du gör runt broskskada och det är väl på gott och ont. I 9 fall av 10 så verkar det fungera att folk klarar av det och det blir inte så mycket värre utan det är att hantera den smärtan och vill någonstans
det de har haft fokus på. Petra är ju så pass ung ändå och så pass talangfull, så jag tror inte att det står och hänger på det här året om hon ska kunna ta totalkuppen, utan att det är att hon ser att hon har rätt många år på sig att göra det, utan det är ju snarare det att de inte nog tar en broskskada så seriöst som man kanske bör liksom resonera kring en broskskada. Hon är ju 25 och det är mästerskapsfritt, så jag förstår inte ens hur det här kan vara en fråga egentligen. Nej. Det finns ju också, bara som kommentar på det, så finns det ju lite olika aspekter av broskskador. Det finns ju det, alltså broskslitage i knät, som man kanske mer ser som en konsekvens av att man har haft flera tidigare skador eller bara normalt åldrande. Mm. Och då finns det inte så mycket annat att göra, i alla fall i det initiala skedet, än att kanske smärtlindra och försöka få ner svullnad. Och liksom så här. Men om man däremot har en akut broskskada, alltså att det blir en smäll och det blir en svullnad, då kanske det kan få läka ut och så ser det helt schysst ut sen. Mm. Och då liksom har du en liten annan aspekt i det liksom. Vi kommer prata mer om det här senare, såklart i temaprogrammet som ni inte får missa. Men vi ska vidare till Japan där det var upplagt för fest i Yusawa Naeba. Men det blev bara ett storslalomrace. Men... ja, och om man får säga att ett ganska värdelöst race att kolla på. Det var stökigt underlag, var stökigt väder, det var dålig svensk insats. Det var ganska stora omkastningar i resultatlistan. Så att totalt sett är det ganska... tycker jag en tråkig tävling att kolla på, men jag tycker det var väldigt kul för Subcic att han till slut inte hade med topp 5 och det sa Subcic som jag snackat om. Varför inte han med? Och nu så. Men han åkte faktiskt jäkligt bra. Han åkte och det var ju dåligt race. Galet imponerande då. Ja, han var värd det. Odermatt också som jag lyfte lite grann då förra veckan efter sin skada och att han har tagit sig tillbaka. Så att ja, imponerande racet av honom, men övrigt så tycker jag att det var ett ganska segt race att kolla på. Men den här grabben åkte ju med skadat knä på finalen också i Soldeo och var väl på pallen. Mm. Så smärtan. Smärtan kan han hantera. Ja, det var tydligen Kroatiens första världscup finns förutom Kostelic-familjen. Mm. Så det var stort för Subcic. Mm. Han var ju tvåa i Adelboden och ute och cyklar, men nu så, han var ju ganska glad, som förståeligt är. Men ja, körde upp sig från den 12:e till den första plats, men jag kan hålla med David att det var lite så här, det var ju upplagt för någonting riktigt bra. Ja, och framförallt hur det var hur alla såg fram emot att åka till Japan och tävla. Alltså det var ju nästan som barn på julafton. Nu ska vi komma bort till Japan. Man såg bilder på hur de var ute och åkte liksom med bara free skiing ungefär och kände på pudret i Japau. Loic Meillard till exempel. Ja, Meillard skadade sig lite grann. Skar upp sig när han körde skiåkning. Missade racet. Och var jättebra väder som innan och sen så smack åker hon på jordens örfil och får det här när det är tävling och så pass illa väder så att slalom faktiskt då ställdes in på söndag morgonen för våran del. Så det var ju, men det roliga var ju att jag såg Bråten, eller Pinheiro. Han var ju inte så missnöjd ändå, för han fick göra Tokyo med några nyfunna vänner där borta. Liksom så. Så att, ja, för att jag trodde det skulle komma världens storm av liksom hat. Men jag tycker alla verkar bara tycka att det eller hur? Jättetrevligt, varmt, välkomnande, bara haft det jättebra. Ja, och gör Tokyo, få en extra dag i Tokyo. Ja, och så vidare. Nej, de verkar ändå inte så bittra. Nej, så att det var... Och sen var det... Ja, sen tyckte man ju synd, var ju, man liksom häktat upp vända unge i området för att åka upp och kolla på alpina världskuppen och så får de... De här tävlingarna som kanske inte är de bästa då för säsongen. Nej, precis. Man kanske fick sin fanbild så de var kanske nöjda ändå. Exakt, där har vi det. Vi hade ju två svenskar i start. Jag tror att starten med 34 var det högsta som tog sig in topp 30. Mm. Så det var ju det man kallar ett klassiskt nummerlapsrace. Mm. Men vi hade ju med Mats till det andra åket som 16:e man. Tänkte man säga, bra utgångsläge möjligen. Men tappade ner då till 23. Och det var en märkbart besviken Mats Olsson som var i mål. Han såg ju riktigt bedrövad ut. Och jag hoppas nu, för han ligger 21 fortsatt och det ser väl ut som att han kanske ska kunna klara sig till Cortina, men han fick ju några, jag tror han fick typ 8 poäng nu och sånt där. Men nu är det inte stå där i helgen, nu måste han ta poäng. Mm. Alltså för att han ska kunna säkra den där toppplaceringen för att kunna vara med till Cortina, för nu har han bara 2 chanser kvar. Jag blir mer och mer orolig för att den tvekan han kände till att fortsätta karriären till den här säsongen
Och så, om man jämför med André, hur han har tagit sig an, att det känns som att han är mer lustfyllt och så vidare, så verkar det inte som att Mats har liksom kommit upp och känt glädjen runt tävlandet på samma sätt. Resultaten har inte varit där, han har inte fått igång åkningen. Så jag blir mer och mer, ja, det skav lite grann, och så tänker jag att det är nog det sista vi ser utav honom nu, tyvärr. Mm. Även fast vi såg förra året vad han har i sig och den farten han har, och att vad det nu beror på att han inte liksom har hittat farten den här säsongen, så skulle det vara väldigt tråkigt om det här blev en sista säsong där han inte liksom får resultaten som man vet att han kan prestera. Mm. Vi hoppas att han kan hitta lite Sölden-form. Först åka till Sölden och kunna kliva upp här på hästen i Hintstorre. Vi ska prata mer om det senare. Men en fråga till dig. Alltså när du vet att du har mer fart i dig, när du vet att du kan prestera så pass mycket bättre men får inte ut det på tävling, vad kan man göra för att på något sätt ändå hitta någon form av glädje? Eller? Det är så frustrerande. Jag är ju oftast bättre på att tävla än på att träna. Mm. Men det är, i mitt fall är det oftast liksom tanken, det är huvudet som sätter stopp. Att jag tänker att jag måste ta mig till mål, jag måste få ett resultat. Så för mig har det väl bara varit att försöka släppa det och fokusera på vad jag faktiskt kan göra i banan för att få resultatet. Och går det dåligt så blir man ju ledsen. Mm. Går det bra så blir man glad. Det är som när det är lätt. Så jag vet inte, det är väl, jag vet inte, jag har inte pratat med Mats, så jag vet inte vad hans problem är. Men man måste ju sätta sig ner och fundera på vart det är felar. För det är ju någonstans det inte lira riktigt, så får man dela med det. För det känns inte som att du sa nu när vi pratade om Laragot att man kan ha sämre kontor än det där. Mm. Och någonstans så tror jag att det ser inte ut som att Mats tycker att det är världens bästa kontor just nu. Och det är väl någonstans där att hitta tillbaka till glädjen. Jag pratade med en hockeytränare som tog över ett hockeylag som normalt sett kanske är världens bästa, men just nu ligger väldigt dåligt till i hockeyallsvenskan. Mitt kära AIK. Och då sa han att spelarna har ingen glädje, de åker runt av ångest och så här, utan nu gäller det att liksom försöka träna på att få tillbaka glädjen. Och då sa jag, vad är det? Han bara, men försöka kul, alltså att tänk bort resultat och tänk bort liksom att rädslan att misslyckas eller rädslan att åka ur, utan bara åk skidor eller oftast spela hockey eller vet så. Liksom. Exakt, men det är väl oftast det man fokuserar på, att man kan misslyckas eller man kan gå miste om någonting annat. Jag kan vinna eller jag kan göra det här, alltså det positiva. Men vi fick alltid höra när vi var yngre att det är glada tjejer, det är snabba tjejer. Så är det. Någonting man får försöka hitta till. Mm. Vi ska ta och kika på totalställningen bara, för det är precis som på damsidan så börjar onekligen dra ihop. Så det är ju Kilde fortsatt som har ett litet grepp. Och sen så alla delkupper, det man inte ser här är ju att det är ju naggande jämt mellan HK och Kranjec. Det är inte alls många poäng som skiljer dem åt, så att det är ju vidöppet. Vilket är kul, för så här har det ju inte alltid varit. Ja, 8 senaste har det ju inte varit det. Nej. Då har det varit Hirscher som har plockat hem det. Och i princip alla delkupper också. Mm. Men det känns som att det är mycket fartåkare. Mm. Ja, för första gången på 8 år så är det de har chansen. Ja, men faktiskt. Kilda har ju varit bra i GS också. Mm. Överraskande bra, får man ändå säga. Jag trodde ju att inför då att Mattias Meyer skulle gå bättre. Han började bra, men sen har han ju fallit tillbaka lite grann. Mm. Och sen tycker jag det är lite anmärkningsvärt ändå att inte Pentero kan är närmare. Är närmare. Mm. Men jag tror att han är trött. Du tror det? Ja, det tror jag. Hur tänker du nu? Nej, men det känns bara som att han är överallt, åker allt och... Nej, jag tror bara att det blev mycket. Mm. Det är min spontana känsla. Men som du säger, det är intressant. Han har sagt också att han har varit lite trött där efter touren när det var så mycket. Så, nej, jag tror att han är trött. Det är ändå kul att 7 av 10 är utpekade fartåkare. Mm. Det är ju, jag tror jag aldrig har... Nej, och det var ju snack när Hirscher var som bäst att det är omöjligt som fartåkare att kunna ta hem totalkuppen. Mm. Det var egentligen omöjligt för någon annan än Hirscher att ta hem totalkuppen. Det är ju egentligen det vi ska konstatera. Ja, för det är liksom, det är 3 slalomåkare som är utpräglade. Ja, Alexis är väl utpekad teknikåkare även om han då kör fart. Men det var ju intressant spaning. I puckelpistens fantastiska värld, de var ju nämligen i Japan och den här killen, han kom in på en 6:e plats, nämligen Felix Elofsson i Tasawako. Där åkte de. Där åkte de. Däremot, det som var lite tråkigt och kul för Felix, men tråkigt var ju att Valter Wallberg, som ju har haft flera pallplaceringar den här säsongen, korsbandsskadad på träning. Mm. Så du kommer träffa honom snart? Ja, precis. Ja. Exakt. Ja.
Så att, ja, tråkigt, men hoppas såklart på en snabb återkomst och en hel återkomst. Och ett bra ingrepp. Mm. Exakt. Ja, exakt. Nu, ja. Känn pressen. Vi kommer vi gå in på sen. Ja, du har ju pajat mina grejer där. Så. Ja, exakt. Jag kunde hylla det på nya grejer. Ja, just det. De där kommer du inte använda i så fall på den operationen. Inte. I Ryssland, i Sunny Valley, detta ryskklingande skidortsnamn, mm, så hade vi skikross. Vi har varit inne på Sandra lite tidigare, men det var ju fler som presterade bra. Bland annat då så var det ju, jag säger alltid fel på bröderna, David var det som var bäst. Det där är dock Erik. Erik hade vi in på plats nummer 16, men hans brorsa David var faktiskt in som sexa. Och det som är intressant är att han är ju i princip, han är näst yngst i hela startfältet och blir sexa. Mm. Superkul. Också en kille som kommer tillbaka från korsbandsskada. Mm. Så det, vi pratade om det innan lite grann, Charlotta, just det här med hur olika det diffar för folk innan de når upp i någon form av maxförmåga. Jag har alltid använt Jessica Lindell Vikaby som jag verkligen kunde se tydligt i just alltså historiken, att från skada så tog det nästan 4 år innan hon var på samma nivå som vi. Medan vissa bara kommer tillbaka ganska snabbt. Ett par race och sen så är de mer eller mindre back on track. Mm. Då börjar de sluta och så fortsätter de. Exakt. Mm. Så som du kommer göra. Ja. Exakt. Mm. Strålande. Såklart. Jag ska också säga det att Alexandra Edebo blev 10 och sen då Erik som hade på bilden blev 16. Och det som blir då nu när Sandra, som vi har varit så bortskämda med toppplaceringar, nu är det inte mer än 59 poäng, eller om det är 57 poäng som skiljer henne från schweiziskan Fanny Smith. Och de har ju finalen kvar. Så att vi håller tummarna. Det vore väldigt kul. Men var går seger för finalen? Den går i Väisönäs i Switzerland. Och de känns som att det är alltid de två som hamnar mot varandra. Verkligen. Och det finns lite, ja, det är inte så att de tycker illa om det, men det är ganska hård konkurrens och att Fanny Smith kanske inte är den schysstaste i banan alltid. Så. Mm. Alltså det vore kul, för Sandra var ju 2 i fjol, så jag är säker på att hon är revanschsugen. Men 59 pengar har hon då till godo på med de finalerna kvar. Det var allt vi hade för veckans världscup och vi ska vidare till Svenskollen. Vi ska börja med glädjande bilder på Sara Rask från Sollentuna slalomklubb. Hon var ju 2 i Europacups storslalomen i Andalo. Bara besegrad av Mina Fürst Holtmann, känd från Courchevel. De var väl ändå i Folgaria? I Folgaria, de var inte Andalo, för det var några veckor sedan. Tack Lotta att du hänger med. Ja. Men här har vi bilder då från när hon var 2. Och Mina Fürst Holtmann, hon vann ju ganska stort. Men kul att Sara Rask, hon pinnar på riktigt bra och leder ju faktiskt också Storslalomcupen i Europacupen. Sara Rask, om du tänker framtid här, vad ser du i henne och hur bra tror du att hon kan bli? Hon har ju väldigt hög hastighet. Hon kan ju åka riktigt snabbt. Sen så är hon ju fortfarande relativt ung, så att det är väl inte så stabilt än. Men hon kan ju verkligen åka fort, så någon ska hon kunna bli ett framtidsnamn. Mm. Det tror jag. Härligt. Vad innebär det om hon skulle vinna den här cupen? Startplats. Ja, då får du en egen startplats. Ja, eller? Då får hon... är hon topp på pallen, topp 3, så får hon ju en egen startplats i världscupen. Men det är väl framför allt väldigt kul att få vinna en cup. Det är inte så många som gör det och det bevisar att du har varit bra över en hel säsong. Jag har inte vunnit någon cup. Då är hon garanterad att få köra världscup som alla andra? Ja, hon har hela platsen, så måste hon ju såklart vara i form för att få använda den. Men då har hon en plats som ingen annan kan åka på. Så om Sverige skulle komma med världens storslalomlag till hösten, då vet hon att hon har sin plats. Kul ändå med 3 topp 11 i storslalom. Vi har ju... Ja, men de har gjort jättebra tycker jag. Verkligen. Det är mycket gult och blått när man kollar. Vi har ju ojat oss en del för just Sverige och storslalom, men det känns ändå som att på damsidan, till att börja med, att de faktiskt... Damsidan är inga konstigheter, det är bra. Ja, men det är ju verkligen bra. Ja, men så har det varit... Det vi har sett och egentligen inte varit oroliga för överhuvudtaget. Det är ju på här sidan som man blir lite... Men jag tror även just damer i storslalom. För jag kollade igenom vilka som har vunnit Europacupen i storslalom. Det var ju Ylva, tror jag var 2014. Mm. Och så hade hon varit bra igen 2015. Och även tror jag var 2017 tror jag när hon körde några race där. Men då har det liksom varit Ylva och de som nu är etablerade, Monne också för den delen. Mm. Estelle körde något enstaka race och vann där också. Men nu är det liksom, det här är ju namn som är förhållandevis nya om man ser med världscupögon. Exakt. Vilket är väldigt kul att det faktiskt... Hur många racer är kvar? Det borde vara att, det är väl finalen, jag är lite osäker på, för de
flyttade ju inställda race i Andalo. Jag vet inte om de flyttade in dem hit eller om det är ytterligare. Jag tar kolla upp det, men jag tror att det är ett eller två Solheim race kvar. Mm. För att det är ju ganska, hon har ju ändå 100 poäng, eller 101 poäng då, ner till typ fjärdeplatsen. Ja. Och det är de tre första då som har garanterad startplats i världscupen år. Så, det är så, men om Mina skulle vara topp tre så skulle det gå vidare då? För om man har en egen sen tidigare i världscupen, så flyttas det. Så det ser ganska bra ut för att Sara Asto till nästa säsong har en plats. Mm. Vi ska säga om hon som ligger 11 där, Hanna Aronsson Elfman. Det som är kul är att om man ser, det är ganska, hon har alltså tagit poäng i alla discipliner förutom störtlopp som hon inte har kört i Europacupen. Och så har hon åkt typ allt vad som går att åka. Mm. Världscup, Europacup, junior-VM, ungdoms-OS. Mm. Junior-VM har inte gått sen, men nej. Hon har ju verkligen gjort steppat allt. Upp. Född 02. Ja. Ett namn för framtiden, onekligen. Ung och pigg. Det är ganska omgående. Och det var ju flera roliga saker som kom från Europacupen och då i Super G och kombination två ansikten som vi inte alltid är så vana att se varken i Europacupen eller med fartstavar. Nämligen Sara Hector och Estelle Alfond som körde i Sandtal. Och läs innantill här. Men Estelle Alfond, hon var femma i kombinationen. 15 och 12 i Super G. Och Sara var 11, 10 och 15. Häftigt. Och dessutom då Hanna Aronsson Elfman tog poäng i både kombinationen och i supergen. Och sen så var det Lin som tog poäng en dag och Jonna Lutman den andra. Mm. Det är vi inte bortskämda heller med. Att det är fyra svenskor som är på poängplats eller till och med topp 20. De här två har faktiskt inte tränat så mycket fart. Nej, det har jag slutet, inte sett någonting om i alla fall. Nej, så att det ser ju verkligen bra ut. För att jag tror Alice Robinson tror jag var sexa och femma. Hur svårt är det, tror du, som teknikåkare i världscupen att komma ner till Europacupen? Är det bara att dansa hem det här eller vad är utmaningen? Ni ser ju startnumren för övrigt, de var inte först. Nej, exakt. Nej, det är inte, det är lite svårt tycker jag. Det är ju inte bara att komma och plocka hem det, för det är ju sjukt många hungriga Europacupåkare. Så det tycker jag är ganska svårt faktiskt. Mm. Det är som att komma hem och köra fist, det är inte givet. Att man tar hem. Nej. Är det någonting man drar sig för då som åker, att man inte vill bli liksom... Aj, det är lite jobbigt kanske. Men jag var junior när tjejerna kom hem. Jag bara, nu jäklar ska jag visa dem. Så tyckte jag att jag var bättre än dem och jag var bättre än dem på tävlingen. Då. Mm. Men nu känner jag lite grann att det är lite jobbigt att åka hem. Det är lite jobbigt. Ja, för vi såg ju vissa, när Dannewitz vann i Sankt Moritz Super G och hade Tessa Worley och andra bak, och Wendy också, då var det ju så här. Ja, men det är lite svårt. Jag vet inte vad det är. Nej. Men sen, det är väl kanske inte alltid riktigt lika bra underlag. Nu verkar det ha varit bra. Onekligen. Mm. Men, jag vet inte. Det är... Morgon så ställer upp inte. Alltså, startar med 110. Ja, jag tror det var 115 startade. Okej, okay. All right. Så det är också lite annorlunda för dem. De är ju ändå vana med att även när det drar igång, då kan de börja liksom värma upp och sånt där. Nu får de ju sitta där i vackert en timme och... dricka kaffe tänkte jag innan det är dags. Och så var lite dubbelt för motivationen också om man åker hem och tror att man ska bli boostad av att man bara så lätt ska kunna ta poäng liksom, eller nej, gud, nej. För det är ju som om man kollar på de här yngre, men Hanna och alla de här som kör hemma, de har ju verkligen hög fart. Mm. Så det är ju inte jätteenkelt. Bestukad snarare att åka hem. Ja, typ. Det är verkligen olika också att tänka mig om man är van med världscupen och hur den preparationen är med balkning och bansättning och kommer hem. Det kan jag också tänka mig lite svårt att göra det så enkelt. För för bansättningen brukar vara ganska stor skillnad att åka i Sverige FIS på våren än vad det är att åka världscup. Mm. Så då är man som inte är van, det är längre avstånd, det är oftast ganska rakt. Mm. Det är vi som inte är van vid. Så det är lite svårt, men herregud, ska man vinna så ska man vara snabbast. Eller hur? Så är det. Vi var i Lycksele i helgen och kikade på finalen av Nocco Alpine Elite Tour. Och vi ska få klipp därifrån så ni får se hur det såg ut där. Hedda Martilör, Uppsala slalomklubb, vinnare av Nocco Alpine Elite Tour.
Hur gick tankarna inför den här helgen? För du visste ju att du hade en bra chans, men att du nu står här som totalsegare. Mm. Nej, men det är jättekul. Jag försökte inte tänka på det jättemycket och bara fokusera på åkningen. Och det lyckades jag ju med. Så ja, men det har jag inte tänkt jättemycket på det faktiskt. Hur beskriver du din säsong så här långt? Förutom det här givetvis, men hur har det gått för dig? Lite upp och ner. Det är klart, en säsong går ju upp och ner. Lite knackigt i början, men nu har det ändå släppt lite. Tränat lite hemma och så. Vad är nyckeln? För att det gäller att man verkligen är konsekvent när man tävlar just i en cup. Så vad tror du är den största nyckeln till att du faktiskt har lyckats vinna det här? Ja, gud, alltså helt ärligt så har jag verkligen inte tänkt på att det är en cup. Det är klart man... Alltså, jag vill fokusera på åkningen bara. Och så alltså, gör ditt bästa. Vad gör man med 15 000 kronor och ett slagkort? Ja... Nej, men de lär ju ligga där. Jag menar, jag spenderar inte så mycket. Nej, men det är klart det är skönt och jag vet inte riktigt. Vi får se. Vi säger stort grattis och lycka till på resten av säsongen. Tack så mycket. Axel Lindqvist, vinnare av Nocco Alpine Elite Tour 2020. Den klassiska frågan, hur känns det? Jag tycker faktiskt det känns bra. Lite pirrigt sådär, men jag känner att jag har kämpat bra över hela säsongen så hållit mig stabil så... Nej, då kan man kliva upp på pallen på en sån här kupp också. 15 paprikar och ett slagkort. Hur firar man en sån här grej? Ja, med 5 timmar bilresa hem till Järpen tror jag först. Men ja, nej, men ja, jag vet inte. Mer träning kanske. Vad betyder sånt här träningsbidrag för din satsning? Ja, för min del så betyder det väldigt mycket. Det underlättar alltid att alltså, få ett extra bidrag liksom. Man jagar ju ändå sponsorer och försöker få cirkeln att sluta sig liksom. Men nej, det känns väldigt bra faktiskt. Säsongen är ju inte över riktigt än, även om det är lite grönare nu än vad vi är van med. Vilka är de stora målen nu som åstår för dig den här säsongen? Ja, men framförallt så är det väl eventuellt ett JVM i Narvik som hägrar. Eller så blir det ISM på hemmaplan då. Annars så är det ju SM framöver också. Ska bli spännande att köra och så förstås Ski Fantastic i slutet. Mycket att se fram emot helt enkelt. Du, stort grattis och lycka till resten av säsongen. Tack så mycket. Yes! Nocco Alpine Elite Tour alltså. Hedde Martilöf från Uppsala och Axel Lindqvist från Sundsvall var det som vann. Och du sa det, fan, det här saknar man lite grann nu. Ja, med hemtrakten också. Såg jättetrevligt ut. Mm. Sol och så. Mm. Är det dina hoods det där? Men Umeå Lycksele, det är inte långt. Typ. Ja, pappa, vi drog upp dit och tränade. Då stod de där, tände eld och startade liften och hejade på. Så du kan göra någon så här, kanske någon hemmatävling i Lycksele om något år? Ja, typ Sävenbergs... Skulle väl lite väl att kalla det hemmatävling. Hur långt är det då mellan Lycksele och Umeå? 13 kanske. Ja, runt knuten. Ja. Men jag skulle vilja göra en liten tävling hemma med alla mina nummerlappar. Så att när jag har från 1 till 30, då ska jag köra en välgörenhetstävling hemma. Coolt. Mm. Det är som härifrån till typ Nyköping eller Norrköping. Ja, något sånt. Ja. Ja, det är ju nästan i Gävle liksom. Ja. Då är du tänker alltid uppåt. Ja, tänker neråt. Ja, du tänker neråt. Nej, neråt. Ja, precis. Yes, och vi får ju anledning att gratulera Axel Lindqvist ytterligare en gång för vi ska kolla på vilka som får köra junior-VM i Narvik. Här har vi dem. Killarna som kommer att göra det. Och det är ju fulla muggar. 8 killar och 8 tjejer som får chansen. Det som är lite kul är Olle Ström då, som inte ingår i någon av landslagsgrupperna som får chansen, jag misstänker att han ska köra primärt farttävlingarna. Och sen då har vi damerna här på inför junior-VM också alltså. Är det något namn som sticker ut lite extra för dig, Charlotta? Nej, men Rask tror vi på väldigt mycket. Hanna, verkligen. Emily vet jag verkligen har fart. Ja, Dannewitz. Det är ganska bekanta namn ändå. Ibland tycker jag, framförallt kanske Ida Dannewitz, hon har ju varit med nu så pass länge så att det är nästan som att är hon verkligen bara född 99? Ja, det känns jättekonstigt att de här fortfarande får åka. Ja. Men Emma har ju också visat. Ja, ungdoms-OS-guld är ju fyskam. Det är inte jättedåligt att komma dit med det. Jag måste bara ändå, när man ser hemmaklubbarna hos de här så måste man ändå liksom lyfta på hatten för de eldsjälarna som ändå är, som Järfälla, Uppsala, Sollentuna, Täby. Som liksom,
Det är inte så att man har liksom ett berg nästgård så där, bara sätter på sig skidorna och upp i, utan det här är ju verkligen ideellt hårt jobb för att få de här backarna igång, och det är ju liksom det hela liksom fundamentet för svensk alpina sporten, och det är så jävla häftigt att det rullar på och att det funkar och att vi får fram bra talanger. Mm. För det som är intressant att du är inne på, notera alltså att det är, om man säger att Uppsala tillhör till viss del Stockholmsregionen då, ungefär skidåkningsmässigt, det är ju väldigt många, det är ju Hanna Aronsson som sticker ut med att vara värmlänning, men resten är ju det vi kallar för region 4. Mm. Och så här har ju, om man tänker på Charlotta när ni körde, väldigt mycket Västerbotten, Norrbotten, och sen också med Sara och... Faktiskt. Det är så här mycket Stockholmsåkare har jag inte sett på junior-VM sen. Nej. Jag kan inte minnas att det har varit det. Sen är det ju också ett föräldraengagemang runt de här åkarna som gör att du pratar 13 mil till Lycksele. De här sätts och liksom pumpar upp till Sälen, till Åre, till vad det nu kan vara liksom, på fredagen för att liksom se till så att de får bra förutsättningar. Men vi drog ju varje helg till Tärnaby, 37 mil. Ja, okej. Okay. Så vi har väl gjort samma sak. Men varför vi var så framgångsrika i Västerbotten tror jag, varför vi kom väldigt många tjejer tillsammans i samma ålder, och framgång föder framgång, så känns ju lite samma sak här. Mm. Mycket liksom Sollentuna, Uppsala, jag tänker att man kommer liksom tillsammans. Mm. Alltså, kul ändå med att det ändå är lite rotation på det, att det inte absolut bara är en del av Sverige som verkligen pumpar alpint så att säga. Det är ju bara en del av Sverige ser ut som. Ja, nu ja. Jag menar, alltså, jag menar att det inte är samma varje år liksom. Ja, jag menar att ibland är det Norrland, så det är väl den södra regionen som ändå poppar upp ibland där. Mm. Och full respekt för de där 37 milen, måste jag säga. Jag gjorde inte så mycket, jag var hela, det var pappa. Det var det alltså, junior-VM som går senare i mars. Jag tror att det är 4-12 om jag inte är helt ute och cyklar. Det kan läsa mer om på skidor.com om inte annat om ni vill veta mer. Dags för att kika på kommande race, inget annat. Vi ska till Italien i Latui. Godkänt? Ja. Jag sliter lite grann med... Aldrig varit där, men du får godkänna mig. Ja, vi sliter grann lite med uttalet. Och det är inga svenskar på plats. De lägger det mesta av krutet nu på Europacupen. Av förståeliga skäl. Men här så vankas det alltså då Super-G och Combinazione. Och du hade ju varit i de här krokarna, Erik. Fast på andra sidan berget. Ja, exakt. Jag har varit i dalgången på franska sidan. Hur är skidåkningen? Ja, det är ju fantastiskt. Ting, Valdesär. Mm. Du berättar vad som hände ifall man åkte på fel sida berget. Ja, jag får inte citera mig fullt ut på det. Jag vet inte om det helt stämmer att det var Latuid. Men någon av killarna som skulle köra en topptur och tog en felsväng och kom ner på italienska sidan. Troligen i den här dalen då. Mm. Så det blev en lång väg hem. Ja, dyr taxi. Utan pass. Men, exakt. Det såg ut som en mysig sträckning, tyckte jag. Eller hur? Det tänkte jag också på. Ja, det är inte ofta man ser de här. Så tänker man så här, den här ser det i alla fall så här ser det väldigt trevligt ut. Öppnar för fartsatsning. Det har absolut. Du det. Lotta, det kanske händer 2026. Ja, man vet aldrig. Mm. Vad fick dig att satsa på fart? Det var så mysigt. Jag fick Italien. Ja. Nu är jag fast. Men du, visst var du som berättade om Zermatt och Cervinia, någon som åkte ner på fel sida, och exakt, att det är sen bara taxi runt och det är typ 6 timmar och lite. Mm. Det är en mardröm just det här. Monterosa ligger ju precis emellan där. Och väderomslagen går så sjukt fort. Mm. Jag var ju nära på att göra det här själv. Därav blev jag medveten om att ska nog ha lite genom tunneln då tillbaka till Chamonix. Det är en släplift liksom. Inte bästa landet att åka taxi. Nej, det är inte helt gratis faktiskt i Schweiz där. Och det händer ju ibland. Ja. Och folk som har boende som står och tickar på andra sidan. Mm. Mardröm. Man ska ha med sig karta. Ja, och det är inte så att du kan knata heller, utan det är... Nej, precis. Själv har man ju inte råd att åka till Schweiz, men jag förstår att ni har de här problemen. Det var länge sedan. Ja. Vi ska till Hinterstoder också, och då byter Italien mot Österrike där vi kommer ha svenskt på plats. Det kommer vi se lite senare, men först ska vi kika på den här. Ingen av oss som har varit i Hinterstoder, men jag minns ju... Inte lika mysig sträckning, nej, eller hur? Inte alls. Eller hur? Visst är det? Nej, inte det. Jag har bara ett sånt starkt minne från när det var André Mius som körde storslalom här för, jag tror det var 2 eller 3 år sedan. Riktigt oskönt. Alltså... Mm. Lång, brant. Man ser det. Mm. Ja, och framförallt knaster hårt. Det kanske inte alltid är så. Jag har inga, i övrigt har jag liksom inga preferenser till Hinterstoder, men det såg fruktansvärt ruggigt ut.
betydligt billigare i Österrike dock. Ja. Om man nu ska ifall man vill ha lite mer liksom budgetvariant på resa. Exakt, då är inte så det är ett bättre alternativ. Uh-huh. Och de kommer ju köra så mycket som Super G-kombi och storslalom. Men jag vet att Köll, som är väl den som vi har nu som är helt 100%-ig, han satsar på Europacupen i Kvitfjäll som går här i tanken också. Där blir, jag tror det är full kareta för killarna. Jag tror det är 6 personer som ska få köra Europacupen där. Så att det blir... Är det för att det kommer världscup där sen? Exakt. Så himla smart. Mm. Det är det. Hur är det med Felix då? Har inte hört någonting nytt. Nej. Jag såg han med skidmundering uppe i Åre. Så det är tecken på att han kanske är ute och myser lite grann. Mm. Vet inte hur racerredon är. Men Kvitfjäll var ju någonting han sa ganska tidigt. Att det var en ambition han hade att vara tillbaka. Realistiskt. Så att vi får se om han dyker upp i någon. Också någon bild och skrattade han väldigt mycket. Så exakt. Det är positivt. Ja, så att, Men nu fan gäller det för Mats. Ja. I Hinterstoder att han får... Får fart på grejerna. Mm. Och man vet ju att han har farten i sig. Man vet att han är... Så bara han sätter ner 2 bra åk. Mm. Och han behöver liksom inte överprestera eller göra någonting. Då är han tillräckligt snabb för att då lätt vara topp 10. Det är liksom inga konstigheter så. Utan det är bara... Ja, men som vi pratade om Krille tidigare. Något, om det är, jag tror inte att han behöver... Det är inte fysiken det är fel på. Det är inte ens tekniken. Han har utrustning och alltihopa. Det sitter liksom bara i skallen. Så att någonstans ska man bara skicka ner någon som kan prata med honom. Eller bara få honom att tänka på... Det är liksom den mentala delen utav det hela. Liksom, skruva på det så tror jag att vi kommer kunna se honom. Eller inte tänka alls. För om det är så här nu att det är hans sista säsong. Då kanske han till någon punkt måste kunna känna... Nej, fuck it. Fast det får inte, jag känner så här att han har haft en för fin karriär. Och gjort så mycket bra. Så man vill inte att det här... Han ska inte sluta på det här sättet. Nej. Man vill att han ska sluta med en säsong där han ändå känner att han får ut det han har i sig och inte är slutar i besvikelse utan att så här, ja, men jag tar några pallar, jag kanske vinner någon eller vet så. Och är 5, 7, 1 vet så. Att han har en sån rad. Inte en sånt här år där uråkningar och 23 platser och så vidare. Så det är... Nej, han får fan inte sluta så här. Det måste bli ett år till. Ja, förhoppningsvis känner han så här, nu. Och så kan han bara släppa de här sista ångestprocenten och bara skicka. Ja, det hade varit kul. Det är underbart allihopa. Men sen det här också, att han är ensam. Jag tror fan inte bra heller. Att han har ju själv pratat om när Andreas slutade köra storslalom och att han liksom blev mer ensam på toren. Och sen vet jag att alla säger att ja, man åker med andra lag och tävlar. Han har ju Mattias och Krille med för mycket också. Det är också åldersgrejen där, att han och André var jämngamla och... Eller, ja, ingen är jämngamla med André. Typ jämngamla. Men att det också kan ha påverkat, det har ju påverkat, har jag pratat om. Så att jag tror inte att det är synd att vi fick det här tappet av den generationen som slutade med Axel Beck och hela den... Det gänget. Mm. Men nu är han ny bostad. Han var roomie med André i Japan. Så nu vet du, nu är han, ja, precis. Nu är han glad igen. Ja. Men jag undrar hur det går med Felix. Men hur går det med Mattias? Mattias såg jag på gymmet i Åre. Så jag tror han kommer ju inte köra mer den här säsongen. Nej. Om det har jag svårt att se i alla fall. Ifall han dyker upp där på något slutklämmerace. Men han verkar vara glad i hågen och positiv i alla fall. Det är det jag kan skicka med. Det är väl han och sig grundinställningen till drömgren. Ja, alltid. Men det är alltid bra att börja med lite positiva. Vi ska kolla på sändningstiderna som ni ser här i bild. För vi har ju alpint i fulla muggar. Jag tror även att vi freeski-grabbarna ska köra i Tjeckien, men det kanske är innan fredag. Det ska jag kolla upp. Det får vi se till nästa vecka. Men som sagt, på fredag så börjas det med Combinazione i Hinterstoder. Sen har vi Latui på lördagen och sen så är det dubbelt upp då. Men just där har vi. Vi har ju puckelparallell i Kazakstan för den morgonpigge 8.25. Och sen så trummar det vidare. Och lite mer behagliga sändningstider. Ja. Den här... Var du upp på härja? Ja, alltså jag satt och skulle kolla Andreas i åk, alltså slalom där på natten mot söndagen. Mm. Men det blev ju som det blev. Uppskjutet en del. Ja, och då somnade jag av. Var sjukt irriterad att jag somnar in. Men sen vaknade jag upp och så var det... Ja, du fattar. Det är bra. Ska vara lite svalare än vad det var i Japan också.
Ja, i Hinterstora. Ja, exakt, exakt. Du har aldrig liksom funderat på eftersändning eller något sånt där? Men fast, ja, fast det fälls ju så att jag faktiskt hade möjligheten att sitta och kolla live. Men annars är jag kungen av eftersändningarna. Ja. Det är han som sitter där borta som inte klarar av att hålla sig. Nej, jag satt där. Du satt uppe? Mm. Oh. Eller jag satt var och tog. Jag satt här med telefonen och försökte hålla gluggen uppe. Det var det vi hade bjudit på den här veckan. Med förhoppningar om en stark match i helgen. Om svalare väder. Kul också med svalare. Bra. Så har vi förhoppningar om en bra helg helt enkelt. Ja. Stort tack Erik Rönnblad för att du tog dig hit och utbildade oss. Det kommer bli mer utbildning. Yes. Jag vet inte, inspiration och utbildning. Ja, men lite så tror jag. Ja. Men tack för att du kom hit. Stort tack. Tack Charlotta. Kul att se dig igen. Tack, kul att vara här. Vi ses i temaprogrammet och om inte annat så ses vi nästa vecka. Ha det!